Något annat nu, över 1 miljon ryska barn och ungdomar, de yngsta 8 år, har sedan 2016 gått med i den statliga organisationen Unarmia. Unga armén översatt på svenska. Och det handlar om fritidsaktiviteter men också militärpatriotisk uppfostran som det heter. Välkommen säger vi till journalisten och författaren Per Enerud. Ja, vad är det här för unga armén? Vad är det för någonting? Ja, det är väl ett tecken på någon slags idémässigt förfall i det ryska ledarskapet, när det enda sättet man kan hitta på för att, så att säga, skapa någon slags fritidsverksamhet för ungdomar, det är att föreställa sig att de ska sätta ihop Kalashnikov-karbiner och leka krig. Det är en sorglig bild vi ser av en militarisering av det ryska samhället som är ganska motbjudande. Men är det det de gör alltså? Sätter ihop vapen? Och... Ja, det är ju inte det enda de gör, utan det här är ju strängt taget ett slags scoutförening som det ryska försvarsdepartementet har startat. Det uttalade syftet är, just precis som du sa, militärpatriotisk uppfostran av ungdomar mellan 8 och 18. Och det mesta av det här är förmodligen fullt civila, fridsamma verksamheter av typen orientering och modellbyggen och sådana grejer. Det handlar inte om att förbereda barnen för krig, men det handlar om att skapa en stämning av att krig är normalt. Att våld är någonting som vi måste använda för att lösa problem i våra tillvaro. Det är liksom det som är poängen här. Mm. Är du drar det för långt? Det låter ju nästan som någon slags hjärntvätt då, eller indoktrinering i alla fall. Ja, hjärntvätt, jag skulle säga en indoktrinering, ja. Hjärntvätt tror jag är att ta i. Jag tror att de allra flesta här, de söker sig i en sån här organisation, kanske för att de är intresserade av orientering eller fallskärmshoppning eller av modellbyggen. Det här är inte militär förberedelse. De här pojkarna och flickorna ska inte åka till fronten och sättas in. Försvarsdepartementet vill ha det här som en slags reklam för att ungdomar överhuvudtaget ska vilja göra lumpen. Mm. Har man ett barn i Ryssland, en pojke, så börjar man i stort sett på BB och förbereder olika sätt för att slippa värnplikten om man är förälder. Och det här är på något slags motdrag från försvarsdepartementet, att få barn att tycka, vad jag längtar efter att få göra lumpen, vad det ska bli härligt att få bli soldat. Det är lite grann det vi är ute efter. Men det är många som har anslutit sig, över 1 miljon ryska barn och ungdomar. Varför har det ökat så mycket? För några år sedan var det inte alls så många. Ja, jag tror att mycket har att göra med att man pumpar in väldigt stora resurser i hela. Men sen kan vi också tänka oss att det är en del småsamhällen. Det här är ju över hela Ryssland, och det finns ju småstäder där det kanske inte finns så mycket kul grejer att göra. Och så kommer det då en snitsig organisation och erbjuder en trevlig kurs i hur man löder ihop en radio eller hur man bygger flygplansmodeller eller hoppar fallskärmen och sånt där. Det är klart att det här kan vara väldigt intressant för många människor, för många ungdomar. Den här typen av organisationer är egentligen inte ny i landet. Under sovjettiden fanns något som heter pionjärerna, eller hur? Vad var skillnaden där? Pionjärerna påminner lite grann om det här. De var lite yngre. Där var det, tror jag, mellan 7 och 14 år eller någonting i den stilen. Men de hade också en del militära attribut. Men mitt intryck var att de var liksom inte riktigt lika militärt. Det här är försvarsministeriet. Det här är militären som organiserar. Pionjärerna var kommunistpartiet, men kan man säga en civil organisation. Och det är lite grann skillnaden, att det här är syftet att förbereda ungdomar för att göra lumpen och för att vilja göra lumpen och kanske övertyga deras föräldrar att inte muta sig fria ifrån värnplikten. Så det är mer militärt än ideologi då? Det finns ingen ideologi i Ryssland utan konsumtion. Shoppa, handla, lata er och vara glada. Kriget är ett slags väder. Det är något som pågår oavsett vad medborgarna tänker. Alltså, lustigt nog så kan det verka som att det här är väldigt militariserat, men samtidigt så är det också ett sätt att försöka få folk att tycka att det militära är liksom, ja, det är som åska. Det är liksom någonting man inte kan göra så mycket åt. Det är som det är. Så att det är egentligen ett exempel på brist på entusiasm och brist på engagemang som driver en sån här rörelse. Men även i skolan så får barnen sjunga nationalsång, och man försöker även där att
implementerar mycket patriotism, eller? Ja, och det är väl egentligen inte unikt för Ryssland, skulle jag kunna påstå. Det är väl rätt många länder som man sjunger nationalsången. Ja, det gör vi i Sverige också, men att det är... Ja, det drivs ju mycket för att skapa en bild av att Ryssland är det enda land som inte hotar något annat. Ryssland är det enda land som aldrig någonsin startat ett krig. Ryssland är det enda land som alltid vill hjälpa andra. Det är liksom den bild man vill skapa utav Ryssland och rysk utrikespolitik. Och det här sätts ihop liksom till en stor föreställning om att Ryssland är den som är under angrepp. Ryssland har alltid varit under angrepp. Ryssland har varit under angrepp i hundratals år, om inte miljoner år. Istiderna var kanske också en del av det här angreppet på Ryssland. Mm. Så sa en viktig politiker i Ryssland för några år sedan, Zjirinovskij. Mm. Så att det skapar en stämning av... Å ena sidan är kriget en självklarhet. Det är alltid krig i Ryssland. Mm. Precis som det alltid är kallt på vintern. Å andra sidan så skapar det också ett slags föreställning med att ja, det här är ingenting vi kan göra någonting åt. Så att det är ett väldigt brett indoktrineringsförsök. Mm. Har du någon bild av vad ryska föräldrar tycker om det här som ändå då låter sina barn vara en del av det här? Jag tror att man försöker hålla det väldigt mycket ifrån sig. Just att göra, men det är väl inte så farligt. Vi var ju med i pionjärerna vi själva. Vi fick också lära oss kasta handgranat och hur man skulle lägga om ett första förband och så vidare om man hade gjort illa sig. Jag menar, det är ett medvetet försök att få föräldrar att tycka att det är inte konstigt att barnet bär uniform. Det är inte konstigt att min 10-åring lär sig sätta ihop ett automatvapen. Så att även här, föräldrarna är en måltavla. Sen ska vi säga också att 1 miljon barn låter ju rätt mycket, men hur många är det utav de barn som faktiskt finns? Jag tror att ungefär, vi kan väl räkna med att det kanske är en 10 miljoner barn i de här åldersgrupperna, och då har jag räknat rätt lågt. Mm. Så att det är ju inte så liksom att pionjären var ju obligatoriskt. Alla barn var skyldiga att vara medlem i pionjärorganisationen, kommunistpartiets barnorganisation. Det här är fortfarande frivilligt. Mm. Ja, vi får följa detta givetvis. Tack snälla Per Enerud för att du kom hit.